Minecraft överlevde allt fast mitt ute i havet. Hörrni, det här blir nog det första modpacket vi kör här på kanalen. Och det här är Seapolis som är ett skyblock-liknande modpack där man då befinner sig mitt ute i havet. Ni ser, vi befinner oss i den lilla bubblan och utomhus så finns det fiskar och massa olika ställen att utforska. Men jag tror vi stannar här inne ett litet tag till för... jag är en människa och att simma under vattnet och andas är inte riktigt min grej kanske. Nej, vi börjar här inne i basen helt enkelt. Och här har vi vårt lilla träd och allt sånt där, så jag antar att det är där vi börjar. Jag har läst lite om liksom det modpacket och det finns extremt mycket saker. Alltså till exempel om vi öppnar upp väskan här, då ser ni att här har vi too many items, eller vad det här modet heter. Och här kan jag alltså se alla saker. Jag kan inte ta något, det är ingen så här fuskmeny, utan det här är bara liksom för att kunna öppna och se recepten och liknande. Men som vi ser, det är 46 sidor med saker. Alltså det finns allt möjligt här inne. Och vi kommer såklart inte hinna se på allt. Men för att ha någon aning om vad vi ska göra så har vi våra uppdrag till hjälp. Och det här är alltså massa olika små utmaningar man kan klara av. Och vi ska börja här med Welcome to the Sea Starting Up. Så här har vi alltså olika punkter som vi ska liksom göra. Och då ser ni att det liksom sprider ut sig som ett trä. Så man börjar här med Oak Log. Och den här har vi klarat. Och då får vi ett reward. Seaback. Ah, okej. Okay. Så det kan vara någon sorts valuta. Sen ska vi skaffa oak sapling, driftwood log och plank. Så vi kan börja med att göra plankor då. Om vi gör så. Och då ser ni att direkt här så klarar den av. Och då får vi en till back. Sen behöver vi alltså sapling. Så jag antar att vi hugger ner resten här så att löven kan börja falla isär. Men det ska också finnas en speciella verktyg man kan använda för att hugga ner allt på en gång i det här packet. För det finns ett mod som gör så att man kan hugga ner på snabbt med... wow! Okej, det gjorde automatiskt igen och där fick vi då saplings, så nu har vi klarat av den. Boom! Och det här är första gången jag kör ett modpack på typ flera år, så jag ber om ursäkt för min okunnighet. Men det jag vet att man kan göra är att man kan dansa för saplingen. Jag vet inte varför eller vad det är för mod, men det gör så att den, ja, ni ser, den växer upp snabbt. Så jag antar att vi gör det tills vi får ett äpple då, för vi vill ha ett äpple nu. Och just det, vi kan ju såklart göra ett verktyg. Crafting table, där kan vi lägga ut den. Och så gör vi en yxa. Och vi har så, alltså det är så mycket knappar överallt. Vad är det här? Clear grid, balance, rotate. Oh. Så med ett verktyg kan vi göra så här. Och då har vi så att man kan mina allt på en gång. Och då ser jag att det går mycket snabbare här. Så jag tänker att jag står här och dansar med mina små saplings tills vi kan få ett äpple. Kom igen nu trädet. Ge mig äpple! Nej, vi fick saplings och pinnar. Vi behöver ett äpple såklart. Jag får inte några äpplen hörni. Vi kan fortsätta med de andra uppdragen i alla fall. Och jag vill också nog ta och göra en liten väg ut. För vi är liksom precis under ytan. Men där uppe, där har vi faktiskt som en utgång. Så jag tänker att vi gör väl en trappa upp. Kan vi göra någon sån här cool trappa? Det finns ju massa val här. Kan vi, jag vill ha en sån här 3D-trappa tänker jag. Ah, ja, vi får ta och bygga oss upp. Och jag tänker att vi kör med logs. För det är lite snyggare än att bara ha plankor liksom. Plus att vi kan bara dansa med trädet. Och så får vi liksom direkt ett nytt träd. Chop, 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 chop. Okej. Okay. Nu är frågan... ja just det, okej, vi har ett problem. Om vi använder logs så kommer de här löven fastna, så vi får nog skippa det faktiskt. Yay, vi fick ett äpple! Okej, då ska vi se äpple färdigt. Och sen har vi crafting table färdigt. Och då ska vi göra en kista, vi ska göra en wooden shear, wood crook, handheld crafting table och bowl. Okej, så det är mycket träsaker. Vi börjar med en liten kista. Så, och så gör vi en skål. Oj, vänta. Vi såg också att man gjorde shear. Där gör man en shear. Och hur gör man då en crook? Det måste vi söka upp. Aha, det var 4 pinnar. Ja, men grymt. Det är superenkelt. Boom! Hörrni, kolla. Kistan har andra texturer. Det är ganska snyggt ändå. Kolla in det där. Okej, men då har vi klarat ut alla de här, va? Ja, det är bara att plocka på sig alla reward. Och sen tror jag att man kan köpa saker för de här pengarna, gissar jag. Det ska finnas någon affär. Så vi kan köpa allt från liksom boss mode saker till flip. Så building expansion. Wow, det är massa val. 10 kan vi köpa ett par glasögon. Det tänker jag inte riktigt att vi ska göra ännu. Men bra att veta. Okej, men kan vi ta oss ut härifrån? Jag vill ha en väg ut liksom till ytan. Så. Oh, glass charge. Och vi är fria. Dock är det massa saker här omkring. Jag vet inte ens vad det där är för något. Men det är som... det är skelett som håller... vet du, är det pirater? Skelett som håller i... TNT! Det var inget... jag tror att de håller i så här coola kistor och grejer. Men det där... det är en låda dynamit. Och där borta har vi en så här, ett skal. Okej, okay, jag tycker inte att vi ska sticka ut för tidigt. För vi har inte sett vapen. Men nu har vi i alla fall en väg ut. Och då kan vi kanske passa på att göra en trapdoor. Jag vill inte att något ska hoppa in det här. När inte jag är beredd liksom. Jag tror att den här kanske är vägen nu. Så vi gör så här. Vi flyttar
på den lilla plantan. Jag måste se till så att vi kan få fler träd, för annars blir det, ja, det här är riktigt bra. Lite problem annars. Så vi behöver driftwood planks och driftwood logs. Jag antar att de måste flytta runt i vattnet. Sen ska vi också ha oak leaves, vines, water bowl, silkworm, ew, och handheld crafting table. Vi kan börja med löven, va? Eller hur ska vi få löv? Kan jag göra så här? Oh, ah, där fick vi silkworms. Men hur får vi själva löven då? Vi gör så att vi skapar en handheld crafting table. Jag vet inte vad vi ska med det till, men det är alltså ett crafting table man kan gå runt med. För sig, det är ganska bra ändå. Det är jätteschysst att man kan springa runt med det. Ja, just det, vänta, vi har ju en shear. Där har vi lösningen, hörni. Det är bara att dansa mer för trädet. Och sen kan vi klippa ner löven med shearen, såklart. Boom! Ja, jag fick nästan en hel stack på direkten. Så då har vi klart ut den. Vi har klart ut den. Och vi har klart ut den. Drinking this will give you water breathing for 25 seconds. Oh, det är ändå bra. Så jag antar att det bara är att fylla på en skål med vatten då. Eller kan det vara så enkelt? Det visar sig att man bara släpper ner skålen och då får man alltså vatten. Och vattnet gör alltså så att vi får water breathing i 25 sekunder. Det är bra, men det håller ju inte så här superlänge. Så vi lär ju behöva skaffa bättre metoder av att simma runt senare. Vines kan också krafta med tre löv tydligen. Jag antar att det är det vi ska göra här, att vi gör vine. Och så kan vi säkert, ja, ställa till lite här inne. Gör det lite fint liksom. Vänta lite nu. Driftwood planks created when planks are dropped into water. Och samma sak med den här, antar jag. Så om vi drar upp hit och sen bara kastar ner lite träd där i, då blir det till driftwood planks. Okej, grymt. Och sen gör vi det med de här också. Och då får jag alltså driftwood logs. Är det bara gråa plankor eller vad är det till för egentligen? Hur som helst så är det två till uppdrag som är färdiga och då får vi ännu mer pengar här. Och här nästa ska vi skaffa string. Och då ska vi använda oss av silkworms. Så jag tror att det man gör är att man sätter dem i löven. Precis, och då kommer de liksom sprida sig och sen kan vi då klippa ner löven när de är färdiga. För som, om ni ser det uppe i hörnet nu så progressar den. Så det här kommer bli ett vitt löv som då sen kan bli till string. Och det här kommer spridas vidare på trädet. Som ni ser, hela trädet blir nu till en silkesinfesterad massa bara. Så vi säkert kommer få massa strings av. Så det är superbra. Det är färdigt. Då borde vi kunna, jag vet inte om man ska använda pickaxe. Jo, precis. Och då får vi massa string och ännu mer silkworms. Om vi nu har strings, då kan vi väl göra wool. Och med wool kan vi såklart göra en säng, tänker jag. Så kan vi skippa natten. Nu är natten redan passerad. Men så, då har vi också ett spawn point här inne. Check på den. Och check på den. Tydligen var det så att vi skulle göra en säng, så check på den. Och sist men inte minst har vi fishing rod. Och sen är vi färdiga med liksom den första delen av alla uppdrag. Så det här har ju gått superbra hittills. Boom! Chapter complete, starting up. Så vi har klart av första chapteret. Och sen så har vi då wood tech. Oh, här fortsätter det. Och egentligen, man kan hoppa vidare, för det finns massor olika kategorier med olika saker från olika mods. Så egentligen kan man hoppa hur som helst. Men vi följer ordningen nu i början i alla fall. Och tycker att sånt här är kul och vill se att jag fortsätter med det här modpacket eller kör andra modpacks, glöm inte att lämna en like nedanför och prenumerera på kanalen. Så vi ska alltså göra en wooden hopper. För jag gissar att det bara är att använda plankor i den här formen. Inte, okej, okay, vänta, wooden hopper. Ja, just det, vi glömde kistan, det är klart. Vi var nära, men inte riktigt nära nog. Så ska vi göra. Okej, okay, då har vi wooden hopper. Och sen ska vi då ta och göra en sieve. Vi ska också göra en wooden barrel, en flopper, string mesh och sen all saplings. Oh, kommer vi få massa saplings från det här? Det måste vi göra. Sen säger vi att man med tre stycken wooden hoppers och sen plankor. Det är relativt enkelt. Vi börjar att göra två till hoppers och så lägger vi upp dem så. Och så har vi då en sieve. Och sen var det då en string mesh. Jag gissar att det här kommer bli en så här som man silar saker i. Vines och strings. Oh, men grymt. Och strings. Och så gissar jag att man då sätter upp den och sätter i den. Exakt. Och sen vet jag inte, vi behöver säkert jord för det här. Och jag vill inte använda min enda jord här. You can sieve leaves in a string mesh to get different acorns. Ah, okej, okay, så man behöver använda löv. Jag tror att vi har tillgång till massa olika löv helt gratis. Så det är bara att sila igenom. Kom igen, ge mig lite acorns. Du behöver ett av varje träd. Oh, där fick jag en spruce seed. Okej, okay, kan vi plantera den så? Det kan vi. Och sen kan vi bara ta den här. Exakt, det är så vi ska göra. Här har vi det. Oh, där fick vi en till. Och, ja, det hade vi redan, men bra att ha i alla fall. Oh, där har vi något. Birch, perfekt. Oh, där har vi jungle. Dark oak är fixad. Oh, okej, okay, ja, boom. Då har vi fixat alla olika saplings. Tyvärr har vi inget dirt, så jag vet inte om det är värt att plantera, utan vi sparar de här kistan så länge. Sen då ska vi ta och göra en wooden barrel, och det här är inte liksom en vanlig barrel, utan det här är
någon speciell och konstig barrel som man fyller. Oh, kommer den här bli som en kompost då? Eller hur funkar den här? Den är strax färdig, ska vi se. Oh, då får man jord. Kan jag sifta jorden också så får vi säkert små saker. Wow. Fick andesite, stone, diorite och granite pebbles. Så vi måste definitivt börja fylla på den här med mycket. Vi måste nästan göra fler sådana där. Det är väl bäst sätt för att få mycket jord nu i början. Jag fixar till lite hörn här då, så vi kan fixa jord. För jag tror att jorden kommer vara för att vi ska kunna få alla stensaker sen. För vi lär ju inte kunna dyka ner liksom till botten av havet. Men här, då är det bara att fylla på alla de här. Och kommer få massa jordblock som vi sen använder åt vid vår siv då. Man känner doften liksom av hur allt nästan fermenterar här inne. Okej, här har vi jord. Yes. Det visar sig att jag var på rätt spår här. För här har vi uppdrag slutfört för att få alla pebbles och sånt där. Och sen kan jag tydligen göra alla de blocken med pebbles då. Så jag antar att det borde vara förmodligen är en hel. Okej, nej, det är inte en hel. Det är bara 4 stycken. Så får man det. Så jag behöver 4 av varje. Det borde inte vara något problem. Okej, vi har en halv stack jord. Då är det bara att börja liksom köra dem igenom här. Och då kommer vi alltså få alla bitar. Och även då sten förhoppningsvis. Så vi kan uppgradera våra verktyg. Men vi har också, jag tror det heter Tinker's Mod, va? Nej, Tinker's Construction. Och det kommer hjälpa oss att göra verktyg som håller längre. För man kan uppgradera verktygen och blanda material. Så vi kommer också behöva kolla in på det sen. Men det där räcker nog. Så nu kan vi ta och göra sten. Vi kan göra granit. Och så andesite. Då har vi det slutfört och det slutfört. Då ska vi ta och göra en stenhammare. Using a hammer you can turn some blocks into others. Ah, okej. Okay. Stenhammare är fixad. Och sen ska vi tydligen kunna använda den för att göra vissa block till andra block. Jag vet inte exakt vad det ska betyda, men jag undrar om vi till exempel gör ett träd här. Och sen tar vi bara slå på det med hammaren. Då kanske vi får coola block. Oj! Wood chipping. Okej, så hammaren gör trä till sågspån. Task complete, task complete. Och sen kan vi göra en cardboard box med hjälp av wood chippings. Okej. Okay. Och den gör vi då med 4 stycken. Alltså det här är konstigt, men man lär sig saker. Det gör man. Oj. Vänta, va? Ah, man paketerar blocken. Aha, man kan använda dem för att flytta kister och furnaces och liknande. Så när de har sakerna i sig fortfarande. Och nu har vi en enderman med sand på besök. Du, ursäkta mig en sekund. Jag ska bara ta och göra ett svärd. Men sen kan vi ha lite skoj. Ha, ha, ha. Oj, du gjorde jättemycket skada. Ja, det där gick jättebra. Nu fick jag en Graves Key så jag kan öppna upp min gravsten och då får jag tillbaka mina grejer. Ändå, jag kommer låta dig vara. Jag ber om ursäkt för det där. Så vi ska fortsätta göra det här för vi behöver 9 stycken block av diorite, andesite och granite. Och sen ska vi ta och sätta ihop dem till compressed och sen ska vi göra dem till typ shattered eller vad det heter. För vi har här. Eller crushed. Vi ska ha crushed av en av varje liksom. Så då behöver vi compressed av varje först. Vi har tillräckligt så vi gör en compressed andesite och sen tar man den direkt igen och då får man, nej, vänta, vi behöver göra något speciellt med den antar jag. Okej. Okay. Ah, vänta, det här var compressed crushed andesite. Hur gör vi det då? Aha, hammaren. Nej men gud, nu har jag säkert gjort helt fel här hörni. Man ska säkert slå sönder det med hammaren. Men nu har jag gjort en compressed version. Så den här kommer säkert att ge oss rätt, va? Nej, precis. Då, men om vi tar en vanlig då. Och gör så. Där har vi det. Ah, det var mycket enklare än jag trodde. Jag har gjort det svårare för mig själv. Sådär. Då har vi klarat av det uppdraget. Stone wand allows you to build a bit faster. Okej, okay, det måste vi göra. Så det här ska hjälpa oss att bygga fortare stod det. Vi ska bygga en fabrik stod det. Och det gör man med 2 wooden hoppers, 3 crafting stations och 4 cobblestone. Och crafting station gör man med en pattern och en log. Och sen gör man det med 2 pinnar och sådär. Och sen är det bara jag så, lägga till dem och lite cobblestone. Och då har vi alltså en factory. Är det den vi behöver för att bygga snabbt då? Vi kan sätta den här borta. Okej, okay, jag vet inte hur man använder den, men där har vi den. Allows basic autocrafting. Aha! Så man väljer ut recept som den craftar åt den, antar jag. Compressed cobblestone. Nu kommer vi till det där, hörni. Jag var redan igång med det, men det är säkert bra. Så vi behöver cobblestone, inte sten. Och det skaffar vi ju bara sådär enkelt. Och sen är det bara kraftat upp det till en compressed cobble. Och då har vi klart ut det uppdraget. Och då ska vi ta och göra en
strainer base, the base for straining water. Det här låter användbart, för vi är ju liksom mitt i havet. Där har vi en strainer base, men jag tror också att vi behöver en sån här flopper, för en flopper gör så att man fyller barrels med vatten. Så där, då har vi alltså en flopper, och den måste alltså placera ut i vattnet, och det står att man ska lägga den över en barrel, men det ska vara i vattnet. Så jag tror att om vi går ner här, här nere har vi en lucka som går rakt ner i havet, och sen tar vi då och lägger ut, jag kör faktiskt, vi lägger ut ett dirtblock där och där så att vi kommer ner lite. Sen tar vi då en flopper, och så tar vi sen en barrel. Nej, kom igen, oh nej. Ja, det här har varit lite trixigt. Boom! Och då ska den här alltså fyllas med, wow, vad är det här för något? Oh, okej, okay, det är någon fyra här. Upp, oh, herregud, oh, herregud. Fresh. Den plockade upp mig och tog ner mig direkt. Alltså gud, usch, vilka äckliga firrar. Den här var livsfarlig alltså, men om vi, nej jag vet inte, den kanske känner av att jag är i vattnet liksom. Okej, ner, och så tar vi sakerna. Och så, ja, de skickade ut så här ekolod, det var därför den såg mig säkert. Men nu hade vi, ja, vi la vår vattengrej där nere i alla fall. Så vi har det, men jag vet inte om vi ska använda det på något vis. Hur känns det, sätter ut den där, oj. Och här behöver vi bait och massa annat. Fisherman strainer behöver vi. Så en string mesh med vine. Plus en survivalist strainer. Och då behöver vi en string mesh med pinnar. Fisherman strain, och den har bara 120 uses. Så de är begränsade de här. Och survivalist då. Men ska jag stoppa in dem i den här nu? Eller, oj, okej. Okay. Och sen, hur använder jag dem då? Catches fish, junk and treasure requires a bait. Requires a strainer base. Ja, men det har vi. Men hur får man bait då? Water missing, bait missing. Ja, det måste också vara i vattnet antar jag. Eller så måste vi ha en hink och fylla på den. Okej. Okay. Jag tycker i alla fall att vi har kommit igång bra här idag hörni. Och tycker ni att det här är kul och vill se mer, glöm inte att lämna like. Når vi 3000 likes så vet jag att ni vill se en fortsättning. Och har ni inte gjort det, prenumerera också på ringklockan. Ta då nu, hejdå!